Tyskland, Kina och Estland. Det här är ju bunt idioter. Helt klart. De är ju dumma i huvudet. Men det är skitsamma, det kan vi bråka om sen. Som ett gäng knäppskallar presenterade Kenneth Andersson de tävlande i chiliätartävlingen som arrangerades på Jakob Hansens hus i Helsingborg under lördagen. Och det får man nog ta och hålla med om. För den framkallade både svett, tårar, saliv och spya. En efter en slängdes chilifrukterna upp på scen. Den ena starkare än den andra. Kom igen, ni kan inte ha det i handen. Kom igen nu! Kom igen nu! Tävlingen arrangerades av Chiliklubben som idag har nära 11 000 medlemmar. De sista två som lyckats käka hela 11 starka chilifrukter är Linda Virebratt och Jörgen Mujunen. Mujunen kom etta förra året och Virebratt kom tvåa. Nu återstår det att se vem av dem som tar hem vinsten för det här året. 1, 2, 3. Erik! Skicka ner nu! Kom igen, hjälp dem nu! Och det är minst sagt en utmattad och urpumpad tvåa som träffar Expressen efter tävlingen. För jävligt. Det svider överallt. Men man får spjut upp det värsta. Det gäller att få upp det mesta här nu med detsamma. Det svider som fan i röven. Det kan jag lova er. Det bara bränner, svider. Jag kan inte prata. Man blir bedövad helt enkelt. Vad dämpar du styrkan och det starka här med nu? Var det yoghurt? Ja, det var yoghurt. Mjölk och yoghurt på glass funkar bra. Ja. Och nu ska du dra i dig en kolsyrad läsk. Kan det vara bra? Jag måste ha socker. Får det. Och vänta. Åh, fy fan. För folk med svagt hjärta, vad tror du detta då? Ja, det är nog ingen bra idé. Toppen, ja. Jag hade själv nära döden upplevde. Så. Toppen, Jörgen. Du ska få kurera dig och återhämta dig. Tack så jättemycket. Tack själv.